Förälskelse är som en psykos, man kan inte tänka klar. Man är så uppslukad av dessa fantastiska känslor. Jag blev drabbad av detta när jag var 26 år och bodde i London. Jag träffade en svensk man när jag jobbade på restaurang och serverade frukost innan jag gick till skolan. Vi blev båda drabbade. Han började uppvakta mig. När jag gick fram och serverade kaffe fick jag en lapp. May I follow you to school after work? If you say yes, give me a sign when you pass by. Hur kan man inte bli förälskad med en sån man? Vi började umgås, men jag var alltid medvetet att det skulle ta slut när han åkte hem. Men jag blev ännu mer förälskad efter att han hade åkt. Vilka kärleksbrev jag fick. Till slut säger han att han kan inte jobba, han tänker bara på mig och att han ville att jag skulle komma till Sverige. Vad gör man? Jag lämnade mina vänner i London och kom till Sverige. Han hämtade mig på Arlanda. Det var mitt i vinter och jag tyckte att det var så kallt här. Men jag var förälskad. Man står ut med det. Efter en vecka sedan jag kom visade sig att han var gift. Han lämnade sin fru när han träffade mig. Hans fru skulle ta barnen med sig. Han sa att han ljög inte när han sa att han älskade mig. Han trodde att han skulle klara det, men det gjorde han inte. Han sålde sitt hus, sitt sommarhus och sitt eget företag och försvann. Jag vet inte var.